Tror det skulle bli hardrock, halleluja. Nu ska jag sjunga min gamla flickvän. Vad ska jag? Min gamla Narbjörn. Maria. Maria går på vägen som leder ner till affären. Hon sjunger och hon skrattar åt fåglarna i träden. Jävlar. Fick damp. Han kallas ju för Kalle. Kom då Kalle. Väg. Nej, då får jag börja om på min låt här. Jag var inte distraherad. Olle var huggen. Okej, nu börjar vi om här. Maria går på vägen som leder ner till affären. Maria går och skrattar åt krokorna i träden. Maria äger affären som heter ser för fan ut som en jävla trasig tia. Maria, du är damen på din fula fantia. Maria, hålla dig för en tia. Maria, kom vi för fan på det ringer inifrån. Vem fan kan det vara? Det är Maria som saknar sin tid. Jag skulle det här, men det kostar inte så vänta, här kommer introt. Va? Ja, det var ett mellanspel, vad ska jag? Maria gick på vägen ner till sin affär. Hon saknade sin tia. När hon kom fram till affären så var tian borta. Vem var det som ringde? Musse. Var det Maria? Hon saknade sin tia. Ja. Maria ringde. Maria försvann. Hon kom tillbaka på tian. Maria försvann. Kom tillbaka på tian. Nu kallas hon för dubbeltian. Dubbel för hon gillar vatten. Vatten.
du som en tia. Ska du spela den låten? Behöver du en 5? Det är bara Emma som kan spela den. Emma spelar den för mig. Men i låten börjar hon stämma. Emma, stämma, du är så satans slut. Vad sa han slut på den här låten? Nu är låten slut. Nej. Jo. Nu kom det. Nu är låten slut. Nu är låten slut. Om låten tog slut. Brut. Som på dasken. Det är sjukt. Jag ska sjunga på norska.